Vi tackar hit nummer ett i semifinalen. Vi tar in hit nummer två när du har följande bana alldeles strax. Vi ska låta runt lite nya papper. Hon skriver så mycket så får inte plats på er. Ja, då kör vi hit nummer två. Då vill vi få gås med par nummer 75, 93 och 94. Lycka till och här får vi era musik.